hejsan. Ni är välkomna till Azov TV. Som vanligt, vi är ju alltid där, kunna informera er. Och Azov TV är ju en del av Azov Stockholm. Azov Stockholm, som ni vet, jobbar förebyggande. Vi förebygger våld i nära relation, jobbar för jämställdhet och många, många andra frågor. Och informerar mycket om sexualitet och preventivmedel. Och idag, som ni ser, jag är inte ensam. Jag har med mig Jonas Lemon. Men jag tänker inte gå in i djupet vem är han. Då ska han presentera sig själv. Okej. Okay. Mm. Jonas Lemon heter jag. Jobbar på RFSU som sexualupplysare. Och vad en sexualupplysare gör, det är att jag är ute och pratar om sexualitet. Och jag pratar om normer. Och jag pratar om HIV och andra könssjukdomar. Med allt ifrån skolungdomar till personal som jobbar med ungdomar. Nu bedriver vi också ett projekt som jobbar i fängelser och häkte som jag är ansvarig för. Så vi pratar sex med alla som vill och inte vill, eller på säga. Men då kan man säga att det är ditt jobb är att prata om sexualitet hela dagarna. Ja, det är ganska mycket att sitta vid datorn och skriva om sexualitet också och hitta på saker man ska göra. Hur gör man då? Nej, jag vet inte. Jag har jobbat i 7 år. Nej, jag har inte alls. Jag har jobbat i 10 år snart. 9 år har jag jobbat. Okej, men då ska vi gå över det djupet. Men du sa ju att du jobbar, eller du är från, jobbar på RFSU i Stockholm. Kan du berätta till våra tittare, vad är RFSU? Jag tror att det är en förkortning, eller hur? Alltså RFSU är en förkortning som står för Riksförbundet för sexuell upplysning. Och det betyder ju helt enkelt det att vi är ute och pratar om sexualitet på alla möjliga sätt. Men det kan också vara att vi skriver böcker, vi skriver broschyrer, vi är med i media, radio, tv, tidningar. Vi håller i kurser för personal som jobbar med unga eller jobbar inom vården. Vi jobbar också mycket politiskt med olika typer av frågor, som till exempel att prata med våra politiker vi har i Sverige och även internationellt om att till exempel aborträtten är väldigt viktig. Sådana saker. Så alltså frågor som har liksom kring sexuella rättigheter att göra. För det är ju en rättighet. RFSU har liksom ett valspråk som är att man ska få vara fri att få välja, vara och njuta. Och med det menar man att ingen ska komma och liksom kunna säga åt någon vad som är en bra sexualitet så länge man mår bra i den själv och inte skadar andra. Men det här man brukar ju höra att ja, en bra sexualitet är ju si och så och hålla här och där. Ska vi inte tro på det? Alltså, när någon annan säger det? Nej, det ska utgå från sig själv. Vad som känns bra för en själv är det som är det viktiga. Men om jag har inte erfarenhet då av sexualitet eller sex, hur ska jag veta vad som är ju bra? Nej, men det vet du inte. Alltså det är sånt man liksom, dels handlar det väldigt mycket om vad man känner och det gäller ju att så långt det går att försöka att på olika sätt göra som man känner, men det är ju inte alltid så lätt liksom. Men man skaffar sig också olika typer av erfarenheter och man gör det man trivs med, och för vissa handlar det om att inte vilja ha sex alls, och det är ju också ett fritt val såklart. Man bestämmer helt och hållet själv, det är det som är det viktiga. Så ser i alla fall vår idealbild ut. Sen vet vi att det finns massa typ saker som kanske begränsar det där på olika sätt för olika personer. Men när du talar om RFSU, hur länge RFSU har funnits? Det funnits ganska länge, det funnits 1933. 33. Och det var en kvinna var som... Var vi födda då? Nej. Nej, jag vet inte om du var där. Nej, men vi födde ju... Vi blir 83 år nu då. Wow, 83. Och det var en kvinna som heter Elise Ottesen Jensen. Och då pratade man om sex och sexualitet öppet på den tiden också. Ja, men hon var ganska tidig med att göra det, vår grundare. Och hon gjorde det också. Hon var väldigt modig som gjorde det här. För det var ingen annan som liksom gjorde, som pysslade med den här typen av frågor. Men hon gjorde ju precis... Hon gjorde ju på 30-talet, början av 30-talet, det jag gör idag. Åka runt och prata om sexualitet. Hon kunde åka ut till en by i Sverige eller en bondgård, och så ställde hon sig där och så kom hela byn och så stod hon och pratade om, ja, mycket vad hon pratade då om var ju det här med liksom rätten till sin egen kropp och sådana saker. Hon pratade också att det fanns ju inte så mycket preventivmedel, till exempel var inte p-pillret alls uppfunnet på hennes tid, men hon pratade om pessar och hon pratade hur man kunde göra för att inte bli gravid eller bli gravid, men ge kunskap om kroppen på olika sätt och så hon började tidigt med det. Och många av våra tittare tror att det här med att prata sexualitet och sex öppet är ju något nytt. Så det har ju funnits i väldigt många, många år. Ja, alltså folk har väl alltid pratat om sex, tänker jag. Eller kanske haft sex också. Ja. Eller så länge man har haft
sex. Har man alltid pratat om sex? Ja, men samtidigt tycker jag att man kan prata mycket, mycket mer om sex. Jag tycker, egentligen tycker jag att vi är ganska dåliga på att prata om sex. I alla fall en viss... Alltså, det är väldigt mycket sex runt i samhället hela tiden. Men vi pratar väldigt lite om liksom, den sexualiteten som människor ofta har. Den är ganska privat och ganska tabu. Så. Samtidigt som man, det händer, alltså, man ser ju bilder och man ser på tv och sånt där. Men det är väldigt en stereotyp bild som visas upp. Men om du säger att vi pratar ju väldigt för lite om sex, vad ska ju vår målgrupp säga då? Jag tänker du, att, jag tänker du som jobbar på RFSU, du är ju infödd svensk och sen vi har ju en annan våra målgrupp. Mest är ju kanske föräldrar har ju flyttat till Sverige eller kanske är ju människorna som har nyss flyttat till Sverige som kommer hit och tycker att oj, det pratas om sex överallt. Det finns ju kondomer överallt. Ja. Absolut, alltså jag tycker, jag håller med om att det pratas alltså, så här tycker jag, det pratas mycket om sex, men det pratas om en väldigt snäv, liten bild av sex. Vi pratar inte om sexualiteten utifrån hur vi mår och hur vi liksom inte kanske, vi behöver inte prata om hur man gör, inte så, vi behöver inte prata specifikt om en själv och vad man själv gillar och så, men det blir en väldigt snäv bild som visas upp, vilket gör att till exempel personer som känner att de inte ryms i den där snäva bilden, inte får något utrymme. Vad häftigt. Men ja, vad ska man säga? Vi har ju haft, eller du var ju med när vi hade Assov jämställdhetsutbildning. Du var en av, vad ska jag säga, föreläsare eller utbildare. Vad tyckte du om den dag, eller kanske ja, dina uttryck efteråt då? Ja, men det var jätteroligt. Alltså, jag har ju, jag har jobbat ganska mycket med just att prata med killar och att prata med män. Och det är också så att man säger där, du var inne på att man pratar väldigt mycket om sexualitet och att det pratas mycket om sex. Jag tänker så här, killar och män får inte så mycket chans egentligen att prata om sex med varandra på ett annat sätt än vad som är liksom det här kanske det här grabbiga och det här lite man kanske skryter lite, man snackar lite om hur man raggar. De får mera utrymme än vi kvinnor. Ja, men pratar man så mycket om känslor och pratar man så mycket om hur man mår och pratar man så mycket om liksom saker som kanske inte funkar så bra. Det är min erfarenhet att man inte gör. Man måste hålla upp en så här idé om att man är väldigt manlig och att man liksom klarar av att ha sex och sådana saker. Men jag tror att... manlig, vad är manlig? Vad är det att vara manlig? Nu eller hur? Det är jättespännande. Då kommer vi in nästa program. Ja, så det är ju många som undrar, det var ju, kan du fråga Jonas eller ska jag berätta till våra tittare? Det är så att det är så, vi har ju jobbat ju, vi har ju ett projekt där vi jobbar med män från afrikanska länder, jämställdhetsprojekt. Och du var det, vi har ju haft en heldagsutbildning och du var ju en av dem som är utbildad. Så det är ju det, de som undrar, alltså vid jämställdhetskurs. Ja, så det är ju, nej, det är ju bra det du säger om männen behöver utrymme. Det ska vi försöka ju att jobba på, att de får mera utrymme det de kan prata om. Min erfarenhet är att verkligen att när man öppnar den lilla dörren och säger så här, nu ska vi prata om de här sakerna. Nu ska vi inte prata om sex som någonting så här, som man ska skryta om eller man ska berätta hur många man har legat med eller hur man gör och sådär. Utan nu ska vi prata om liksom... känslolivet, nu ska vi prata om sexualiteten som hur vi mår och utifrån ett hälsoperspektiv och så och kanske vad det handlar om att vara liksom kille eller att vara man och hur det är ihop med sexualitet och vad man förväntas göra, vad man känner att man klarar av, att det blir väldigt prestationsbaserat, att man känner att man måste fixa vissa saker fast man kanske inte egentligen gör det eller vill och då känner man sig misslyckad och sådär. När vi väl öppnar den där dörren och börjar prata om de sakerna så brukar det bara bubbla upp. Människor vill prata om det här. Så du tycker att det här typen av projekt behövs verkligen? Ja, det behövs överallt. Jag menar, folk sa ju åt mig när jag, liksom också när vi skulle börja jobba i fängelse, att killarna kommer inte vilja prata. De pratar hela tiden. Bara för att de får chansen. Så det handlar mer om vår syn kanske på. Men ofta, nu går jag in på det här som inte som man har mycket. Att ja, när man pratar om... sexualitet eller med sex med folk, det blir att det gör att de blir upphetsade på något sätt. Är det sant? Nu frågar jag dig. Nej, det är väl inte sant. Alltså, det beror väl på hur man pratar, för att man kan prata om sex på ett sätt som gör att människor blir upphetsade. Men det finns ju historier. Nej, men det finns, bara nämna ordet sex. Varför ska man prata om det? Ja, men för att det gör att det många lägger locket och inte ens pratar om det. Precis, men det handlar ju om vår hälsa. Om hur vi mår.
sexualiteten är en väldigt stor del av vår hälsa. Mm. Och jag menar, vi pratar om alla andra saker som rör vår hälsa. Det pratar vi ganska mycket om. Om man går till doktorn och så här istället. Men män är ju också rädda för, många män, ska jag säga, inte alla män. Men många män är ju rädda för att gå och söka vård och så kring problemet. För att jag tänker de som är ju i sitt i fängelse, man går in där och pratar om sig, tänker om de blir upphetsade. Nej, sen det, vi är ju också, ska man säga så här, vi är ju en organisation, vi är ju professionella. Mm. Vi pratar ju om sex utifrån kunskap, det är ett kunskapsämne. Mm. Vi pratar om saker man behöver lära sig, saker man behöver kunna. Vi sitter ju inte och pratar om sex på det sättet som gör att man blir upphetsad. Det kan man nog vara ganska... Nej, men det, jag går ju tillbaka för att det ofta har man... Man får inte ens nämna ordet sex överhuvudtaget. Nej. Det får jättesynd. Man inte göra. Ja. Nej, men det är ju synd. För jag tycker att vi ska försöka. Ja, i alla fall. Och jag menar, sen kan det väl bli lite tokigt ibland, så kan det bli lite fel ibland, men bättre det än att vi inte pratar alls. Men vad tycker du det här med Ass of TV, att vi tar upp de här ämnena? Fler borde göra det. Jaha, flera borde göra det. Och ni borde göra ännu mer kanske. Eller vi ska eller du kommer ju tillbaka flera gånger också. Att jag får. Ja, men vad bra. Men apropå det, så vi har ju fått frågor faktiskt till Jonas efter utbildningen. Okay. Jag har ju hört rykte pratas mycket om vad du sa. Okej, okay, spännande. När ni hade utbildningen. Du pratade om normer och sexualitet. Ja, dessa normer. Ja. Mm. Kan du förklara normer och sexualitet? Eller som jag kan säga att jag fick en fråga. Ja, du kan förklara först. Vad en norm är. Ja, vad en norm är överhuvudtaget. Ja, men alltså man brukar säga så här, lite förenklat, att en norm är som en... Eller vi säger så här, vi har ju lagar som talar om för oss vad vi får göra och inte får göra. Så kan man kolla i lagboken så här, okej. Om jag gör någonting av det som står här att man inte får göra, då begår jag ett brott. Då innebär det att jag kommer, om jag blir tagen av polisen för det, så kommer jag få ett straff. Om jag hade kört för fort när jag körde hit idag, så hade polisen skulle stoppa mig, då skulle jag få böter, för att det står i lagboken att jag inte får köra för kanske fort. Kanske blir av med körkort också. Kanske, men jag får ett straff. Mm. Liksom. Och det är så att jag skulle vara så himla dum så jag skulle ha druckit alkohol innan jag satte mig bakom ratten, då skulle jag få ett hårdare straff, för det står i lagboken att det är så det är. En norm är lite knepigare, för det är egentligen lite liknande, men det där är liksom samhället som på något sätt, det samhälle vi lever i, som på olika sätt har kommit överens om hur samhället ska fungera och vad vi behöver göra för att samhället ska fungera. Och vissa av de här normerna är jättebra. Mm. Som till exempel att vi förstår inte är heterosexuella. Mm. Får ju inte samma privilegier och förmåner som andra. Alltså blir de begränsade av att vi tänker att liksom normen är att alla är heterosexuella, till exempel. Men det kan också handla om så här, olika normer kring hur vi vill ha sex och hur vi har sex. Vi tänker att sex är en speciell sak, fast det kan vara så himla mycket mer än det vi tänker på. Det ska vi gå in där lite senare. Precis, men så länge som normer begränsar sig är de dåliga, tycker vi. Och det behöver vi ha lite kritiskt tänkande till och tänka så här, varför är det så här? Måste det vara så här eller skulle det kunna vara annorlunda? Men vem är det? Men jag kommer tillbaka till det. Jo, jag har en fråga här. Det är ju en fundering från kvinnor i kvinnogruppen i Linköping som jag hälsar. Mamma Joari, Baruti, mamma Esther, mamma Janet och Petrole. Som frågar så här, finns kopplingen mellan sexualitet och jämställdhet? Om det finns en koppling? Ja, det gör det. Alltså, okay. Det handlar ju väldigt mycket om, det finns en koppling på så himla många nivåer, så jag vet inte riktigt var jag ska börja. Men om vi tar ett exempel, det här med... Nej, men lite kort, kan vi ta kanske nästa program. Ja, men om vi säger så här, om jag tar ett exempel som kring sexualitet och jämställdhet, så är det så att män förväntas leva ut sin sexualitet väldigt mycket, ofta i alla fall, det är en norm. Och kvinnor förväntas kanske att inte vara så sexuella i sin framtoning och inte ska ha så mycket sex och sådana saker. Vilket gör att en kvinna som gillar att ha mycket sex ses som en sämre person. Mm. Och det är inte jämställt, till exempel. Och det handlar också om till exempel hur man har sex. Att kvinna förväntas vara mer passiv om det är ett heterosexuellt möte. Mannen förväntas vara mer aktiv. Kvinnan kanske vill vara mycket mer aktiv. Okay. Men hon får inte. Och då har inte hon sex på ett sätt som hon skulle vilja. Av normen. Det blir konstigt. Normen som säger det. Ja, det blir konstigt. Hon förväntas inte att göra vissa saker. Mm. Så.
medan mannen har större frihet att göra det. Wow. Generellt. Vad orättvist. Ja, det har ju med jämställdhet att göra. Men sen finns det ju massor liksom, hur vi överhuvudtaget delar in kring kön. Men hur ska vi göra för att kunna ändra det här då? Prata. Prata med folk. Med varandra. Med varandra. Fråga, vad vill du? Istället för att tänka, vad tror jag att den här personen vill? Okay. Och respektera det. Man får inte ta för givet att ja, min före detta gillade så här, då hon ska vara samma sak för att hon är en kvinna. Precis. Mm. Och det är det här jag menar, att så här, folk säger att vi pratar så mycket om sex. Men det är precis sådana saker vi inte pratar om. Och därför har människor ibland sex på sätt som de kanske inte skulle vilja ha. Så de är inte nöjda med sitt sexliv. Det beror ofta på att man inte har pratat med varandra. Att man har en dålig kommunikation sinsemellan. Men vad händer då i längden? Om man sitter där och inte är nöjd? Ja, hur kul är det, tänker jag. Nej, men det kan ju tära på hela förhållandet, såklart. Ja, och gör att man inte mår bra. Oj. Mm. Det har ni hört, tjejerna i Linköping. Då kommer ju fråga nummer två. Mm. Och det här frågan kommer från Papambuta, Jean Leville, från Kongo Framtiden. Det är en förening som vi hälsar. Han frågar så här, vill ha tips. Hur kan föräldrar kunna prata med sina barn om sex och samlevnad? Mm. Det är också en jättestor fråga, såklart. Och det beror inte på, vad menar vi med barn också? Menar vi de som är 5 år? Menar vi, man är ju barn till man är 18. Nej, han år, menar ju från, jag tror 15, kanske 20. Ibland när vi räknar med att de kanske är sexuellt aktiva. Alltså jag skulle säga att det är viktigare att börja tidigare än så. För om man börjar prata när de börjar bli sexuellt aktiva. Då, men det går ju inte, många föräldrar säger att det går inte att prata med de som är under 15. Men då tänker man, det är ju farligt. Vad är att prata sex? Till exempel att lära sina barn att din kropp är värd att ta hand om. Mm. Du har rätt att säga nej till saker som du inte tycker om att göra. Mm. Och du har rätt att säga ja till sådant du gillar att göra. Mm. Om man lär ut en sån sak till mindre barn, då har de med sig det in i sexualiteten sen. Mm. Jag vet ju till exempel att så här, många barn, det värsta de vet är att alla släktingar ska hålla på och krama dem hela tiden. Jag vill inte bli kramad. Mm. Jag tycker att man ska lyssna på ett litet barn som inte vill bli kramad. För då skickar vi en och säger så här, nej, men det är din kropp, du bestämmer. Mm. För då skickar vi en signal till det. Liksom. Mm. Sen när det handlar om, alltså, jag tycker att vi ska vara en, så här, det ska man kanske inte förvänta sig att alla barn vill prata med sina föräldrar. Och ibland är det lite så här att man ska ta det där snacket och prata om kondomer och prata om andra saker. Men kommer det för plötsligt att man sätter sig ner vid köksbordet en dag och så här, vet du vad, idag ska vi prata om kondomer. Så tror jag att man kommer få ett motstånd bland många. Men om man börjar tidigt med det jag pratade om nu och pratar om rätten till kroppen och pratar om sexualiteten som någonting som är någonting bra så där generellt. Mm. Så det blir mycket lättare att ta de här samtalen sen. Mm, För att det han menar här är ju att, precis som du sa, det är ju de som är 15 och uppåt. Mm. Han märker att behovet finns. De har ju massa frågor och funderingar. Mm. Men de saknar någon, om vi ska säga förebild, eller kanske någon vuxen att kunna bolla med. Mm. Då vill föräldrar gärna, väldigt gärna vara den vuxna personen, såklart. För att man har sina barn. Mm. Mm. Ett tips som vi brukar ge till föräldrar som tycker att det är svårt, det är att om barnet undrar någonting, om det finns en fråga, så kan man ju kanske söka sig någonstans där man kan ta reda på det. Man kan sätta sig tillsammans vid datorn. Mm. Gå in på till exempel umo.se som är ungdomsmottagningen på nätet. Mm. Där det finns massor med svar på frågor och sådana saker. Där kan man ta reda på informationen tillsammans, till exempel. Men är det inte bättre att man börjar själv? Jag tänker att om man inte vågat prata så här med med son eller dotter eller vem det är. Och sen nu ska vi sätta oss. Jag tror att kanske man behöver inte den vuxen träning. Kanske kunna göra det mycket man behöver lära sig själv. Ja, och därför tänker jag att det är bra att söka information på andra håll än att bara utgå från sig själv. För om vi ska koppla åt det här med normer. Mm. Att det som var bra för en förälder, som den tyckte var bra. Till exempel så här, men jag tyckte det var bra att vänta med att ha mitt första samlag till jag var gift. Mm. Det behöver inte barnet tycka. Så det kanske inte barnet men mår bra av. Men behöver inte tycka, men måste göra precis som föräldrar har gjort. Måste också vänta.
ska inte ha samlag innan. Men vi vet också att om man säger det så kommer inte barnet alltid lyssna. Och då kanske den har sex på ett sätt som den inte, som inte blir bra för att den inte har fått rätt information. Så bättre att prata om det generellt och prata om sexualitet som någonting som finns. Men som du säger, jag tror att vi kommer ju att ha ett program där vi pratar bara om det här ämnet. Det verkar som den är så viktig och den är så bred. Och behovet är ju enormt där ute. Det är något som många föräldrar vill faktiskt kunna prata med sina barn, kunna vara där till hjälpen. Men någonting jag vill säga apropå det här, som att man, som jag tycker är superviktigt, det är att man som förälder inte ska ställa så himla höga krav på sig själv. Prova. Blir det fel så vadå? Ni känner ju varandra. Inte med sex. Nej, men, de ska inte ha fel. Nej, men prova att prata om sex med ditt barn. Och blir det fel någon gång så blir det väl fel då. Om det blir pinsamt, låt det bli lite pinsamt. Gör ingenting. Det kanske blir bättre nästa gång. Då lär du dig. Mm. Alltså, om man bara genom att öppna upp det i rummet så kommer det hända någonting. Mm. Så. För att jag jobbar ju också med unga människor. Mm. Och jag har ju fått höra, det var en tjej som sa till mig, jag vill jättegärna prata med min mamma. Mm. Men jag tror inte att hon behärskar det här. Hon fattar ingenting. Nej. Vad ska man säga ju? Nej, men jag tänker att det är ett tipset jag har. Om man vill prata med sin mamma så jag menar, man kan ju, om det är något man vill berätta till exempel, så är det klart att man ska kunna göra det till sina föräldrar som barn. Och då tänker jag att det är viktigt att man som förälder inte har ett, man ska vara liksom, man ska såklart vara, ta hand om sitt barn och höra efter om det mår bra och sådana saker och var det här bra för dig eller tyckte du att det här var jobbigt, och om det var jobbigt så kan vi gå till den här ungdomsmottagningen och prata eller något sånt. Men man ska inte ha en dömande attityd som förälder, för då kommer man inte komma sitt barn nära. Om ett barn kommer och berättar att så här, jag mår så himla dåligt för att jag till exempel hade sex igår och jag ångrar mig, jag ville inte och jag slarvade med skydd eller vad det kan handla om. Att man då som förälder blir arg till exempel och säger jag vill inte att du ska ha sex och vilka är det du träffar och så. Precis. Det kommer inte göra att man kommer närmare. Man kan känna så inombords som förälder. Mm. Man kan försöka att så här, sin första känsla kan man försöka att lägga lite åt sidan och säga okej, hur ska vi hjälpa dig? Vad behöver du? Vad behöver du av mig för att det här ska bli bra? Och så kan man gå och prata med någon. Den där är ju överkursen med tanke. Många har ju det här att särskilt, man ställer ju, vad ska man säga, hårda krav, om jag ska säga det, om det är rätt ord, till tjejer. Mm. Och kanske man är ju lite, generös när det gäller killar. Och då är det återigen jämställdhet och sexualitet. Precis, så nu får vi svaret här. Mm. Jag tänker att det ska en tjej komma hem och säga att jag har ju haft sex med Adam eller vem det är, eller med Anna eller vem, då kan jag säga att jag tycker stackars tjejen den kväll. Ja, nej, men jag tänker försöka att inte ha en dömande. För att man har ju den här att man ska ju ha ju sex, man ska inte ha innan äktenskap. Precis. Och det är, om man har den, vill göra den, alltså jag säger inte att man inte får ge den uppfostran till sina barn, klart man får göra det, men jag menar om någonting har hänt, och om det är så att ens barn, jag tycker så här, om ens barn kommer och vågar berätta det här för sin mamma eller pappa, eller sin vårdnadshavare, då ska man ju känna sig, jag tycker man ska känna sig stolt som förälder att man har en relation till sitt barn som gör att den vågar komma och prata. Och om det är så att den vågar komma och prata så ska man ju uppmuntra det. Det är väl mycket bättre att den vågar berätta än att den inte vågar berätta om.